En första observation här är ju att om ni kommer ihåg Markus Sverigekarta så finns det ett ganska ohyggligt överlapp att det är de som vi klassat som sårbara här som ofta också är de där det finns relativt mycket vargar eller som på något annat sätt är lämpliga för rovdjursturism. Och det betyder att i den mån det går att bygga ut den här näringen och få större utväxling på den så sker det just på rätt ställen i Sverige. Det betyder bland annat att det inte tränger ut andra jobb som kanske annars hade uppstått utan här behövs de verkligen som mest.